كريستوس ريد من الاسكنة مكرافت او جيوز هيليغا عنده بيس كفر حالي قد عملت يسوس كريستوس حاري بلطان استوكول وكمو خانس قودة بالياخي حقنية يسوس ارهرن سهاسي ارهرن يسوس ايبيبل استرشالي كور انجن ان دن صوم يسي تليف في سينا فنر استرشالي كور انجن ان دتا اتنوغون يرسي تليف في سينا فنر ترمي حرن صو سهاري بيبل امي ببارر من ابود Då kommer ni bli kvar i min kärlek. Då kommer jag inte kalla er längre tjänare. Det betyder nästan som slavar. Utan som vänner. Som vad? Som vänner. Så min vän, idag vill jag bara säga till dig vem du är. Som går förbi här. Eller är här av någon anledning. Du bör tänka efter vad egentligen är frågan över vad ditt liv har för ett värde. Om du verkligen anser att ditt liv har en värde, då bör du tänka efter vad är det som ger ditt liv värde. Är det pengarna som du tror att ger ditt liv värde eller dig själv? Eller status, eller era massa relationer här och där. För tänk efter min vän, vad är egentligen meningen och målet med ditt liv? Har du aldrig funderat på varför du finns? Varför överhuvudtaget du kom till? Vad ska du egentligen hamna efter döden?
Hur många av oss människor som inte söker kärlek, frid och glädje och söker sinnesro? Men frågan är, vart någonstans söker vi detta? Och från vem söker vi detta? Har du aldrig funderat på vad är en sann kärlek är för någonting egentligen? Har du aldrig funderat på att hur mycket känslorna bestämmer över dig och styr över ditt liv? Att det handlar bara hela tiden om vad du känner och inte känner. Och massa upplevelser här och där. Har du aldrig funderat på om vad synden har gjort med dig egentligen? Så har du aldrig verkligen funderat på, min vän, vad är det som ger ditt liv ett värde? Har du aldrig tänkt på att oavsett vilken ålder du har, alltså hur gammal du är överhuvudtaget, att det här judiska livet kommer du att lämna när som helst? Vet du vad problemet är? Ibland människorna när de har så mycket kunskaper, de tror att de är bättre än andra. Vissa av dem tror bara för att de tillhör någon slags religion att de är bättre än andra. Vissa tror bara för att de andra har tränat mer än andra att de är bättre än andra. Har du aldrig funderat på vem ändå är som hör mig idag? Om du är smal, tjock, lång, kort, om du är rik eller fattig, spelar ingen roll vilken hudfärg du har, att det är en grav som väntar på dig. Jag upprepar det här igen, det är grav som väntar på dig. Och det är en tidsfråga när du kommer att dö. Har du aldrig funderat på vad ska din ande och själ ta vägen? Har du aldrig funderat på om Gud finns på riktigt? Och om onda andar finns på riktigt? Eller bara du bara lever för att du lever? Men om du pluggar för att du pluggar och det har inte ett syfte och det har inte mening, så varför pluggar du? Om du bara går ut för att du går ut och den har inte ett syfte, så varför går du ut för överhuvudtaget? Om det inte finns någon mening och mål med att du ska äta och dricka och den har inte ett syfte, så du kan du lika gärna sluta i så fall. Men det måste finnas en mening, det måste finnas någonting som du får ut av detta, min vän. Har du aldrig funderat på att dina vänner inte kan hjälpa dig, de kan inte fylla din tomhet, de kan inte rädda dig från din depression och ångest och rädsla och hat och bitterhet? Och hur du ser på dig själv och hur du tänker om dig själv och vad du har gått igenom och vilken börda du bär på, varken familj kan göra någonting åt saken eller en partner eller kanske till och med du har gått hos psykologer. Det finns massa frågor som man behöver ta itu med. Har du aldrig tänkt på hur länge du har försökt att sticka från dessa viktiga livsfrågor egentligen? Viktigaste livsfrågor är: varför kom du? Varför finns du? Och var ska du hamna efter döden? Har ni aldrig funderat på det här på riktigt? På en eller andra sätt man försöker det, liksom bara fly från sig själv, fly från verkligheten, fly liksom från massa saker. Vissa försöker fly genom till alkoholdrickande, till droger, till en ny relation, till en ny partner, till ett nytt område, till ett nytt arbete eller ett nytt utseende. Man försöker på en eller andra sätt. Har du aldrig tänkt på vad är en sann kärlek egentligen? Har du aldrig tänkt på hur kan du sluta älska en person när du säger till den personen: jag älskar dig, du har hela mitt hjärta och jag kan inte se någon annan än dig. Helt plötsligt detta kan ta slut. Har du aldrig funderat på vad är det här för kärlek som inte kan hålla? Har du aldrig frågat dig själv vad är en sann definition av en sann kärlek är? Vad är definitionen av en riktig kärlek är? Att det inte är massa känslor, att det inte är massa upplevelse eller en tanke här och där, och det är inte lust och begär, utan där kommer det som Herren Jesus säger: större kärlek har ingen än den som ger sitt liv för sina vänner. Och Jesus på korset, han visar hur värdefull du är, hur älskad du är. Och
det här är inte bara någonting man kan bara bläddra i massa verser eller kapitler i Bibeln och bara läsa om, eller någon bara ska komma ut och predika för mig om detta, eller någon pastor som ska stå i altaret och bara predika om detta, eller någon ska kunna komma och se det på en eller andra sätt. Utan det här är en riktig kärlek som kan förvandla ditt liv. Jesus kärlek kan skapa i dig ett nytt hjärta och ett nytt tankesätt, och den kan rädda dig om du tar emot den, min vän. Jesus kärlek kan mätta din själ och tillfredsställa dig som ingen annan kan göra. Allt annat kärlek, den har en gräns. Den är begränsad. Oavsett vad det är för kärlek. Även om din mamma eller pappa eller din partner är beredda att till och med dö för dig, om det skulle ske, de kan inte heller rädda dig. Men den som dog för dig, spikande, pinad och slagen och genomborrad och hängd på ett kors, det är skaparen som tog en människoform för mig och dig. Det är inte vem som helst. Gud kom i människoform. Ordet blev kött och bodde bland oss, och vi såg hans härlighet, säger Bibeln. Så älskade Gud världen, säger Bibeln. Det betyder hela mänskligheten, att han utgav sin enfödda son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad, att han har evigt liv. För Gud sände inte sin son till världen för att döma världen, utan för att världen ska bli frälst genom honom. Mina älskade, det finns en ofattbar, obeskrivlig, mäktig, ovillkorlig kärlek som du kan ta emot, oavsett hur du ser ut, oavsett var du kommer ifrån, oavsett vilken börda du bär på, oavsett hur mycket du har syndat, oavsett hur du jämför dig med en eller andra, oavsett vilket trosamfund du tillhör, min älskade. Jesus älskar dig. Det här vill jag säga idag till varje muslim, varje hindu, varje buddhist, Hare Krishna, New Age, satanister, ni som vägrar att tro på Gud och ta emot honom. Jesus älskar er också. Du som har tappat hoppet om livet och inte vet vad du ska ta vägen, för du lider. När du kommer hem från ditt arbete, du vet inte hur du ska lugna ner dig själv och finna sinnesro. Så antingen du går till en porrsida, eller du går till någon sexuell omoral, eller till din drinkeri, eller droger, eller du vet inte hur du ska göra. Kanske du går och jobbar rejält dig, du jobbar extra och extra för att du vet inte hur du ska driva tiden, hur du ska bara fly från dig själv. Eller kanske du samlar på bara mera pengar för att sticka från Sverige på grund av att du knäller och klagar på vädret, och så hamnar du i ett annat land en månad eller några månader eller några veckor, bara för stunden, och sen är du tillbaka till samma grej, samma depression, samma ångest, samma liv som inte har någon mening, meningslöst liv, samma tomhet som äter upp dig och fördär dig på insidan, och du vet inte vad du ska ta vägen, och du bara försöker fly från verkligheten, och du kanske har en massa klagomål eller anklagelse. Och du söker kärlek från ena till det andra. Du vet inte hur du ska bli av med den här ångesten och tomheten. Så du bara hänger efter dina vänner, eller din familj, eller din partner, eller ena och andra. För att du vet inte hur du ska driva tiden. Du vet inte hur du ska bli, hur du ska liksom bli älskad eller omtyckt på en eller andra sätt. Men idag vill jag bara säga till dig, min vän. Det finns en kärlek som är ofattbar. Denna kärleken, den talade till Adam när han föll i synd och sa till honom: Adam, vad är du? Det var inte för att Gud inte visste vad han var, utan han ville få honom att bekänna sina synder. Samma röst som talade till Adam, samma röst talade till profeterna, samma röst och samma herre som talade genom profeterna, han kom för mer än 2000 år sedan i människoform och sa: omvänd er, himmelriket är nära, tro evangeliet. Samma Gud och samma herre sa: kom till mig alla ni som är tyngda och börda och sliter, jag ska ge er vila.
Min vän Jesus Kristus älskar dig med en obeskrivlig kärlek. Jesus kärlek kan befria dig. Den kan förvandla dig. Den kan befria dig från rädsla, från självcentrering, från utseendefixering och från jämförelse med en och andra. Jesus kärlek kan förlossa dig från droger, från missbruk och drinkeri, från självfördömelse. Hur kan du acceptera att du lever i mörker när Jesus är världens ljus? Jag bara undrar detta. Hur kan du acceptera att du lever i slaveriet av synden när det finns en allsmäktig Gud som har besegrat döden och djävulen och världen? Han har besegrat allt som har besegrat dig och mig. Hur kan du acceptera att du lever i slaveriet av onda andar när det finns någon som Bibeln säger om? En av lagen och profeterna vittnar om hans namn som är över alla andra namn, att i hans namn finns det förlåtelse för alla våra synder, och när du kallar på hans namn du kan bli frälst, och detta namnet är Jesus Kristus. Min vän, du kan bli fri. Du behöver inte förlora din tid här på jorden, och du bara sträcker dig efter allt som inte kan mätta din själ, och du bara bränner bort år efter år och ditt liv rinner iväg. Hur kan du springa efter saker och ting och massa materialismen när en dag du kommer att dö och lämna allt, och din kropp kommer att ruttna i en grav? Så vad hjälper det dig, så Herren Jesus, om du vinner hela världen men du förlorar din själ? Min vän, det handlar inte om massa ärende här och där. Och det handlar inte om relationer, och det handlar inte om omständigheter, och det handlar inte om någon nationalitet, och det handlar inte om någon tillfällighet. Det handlar om dig, om vem du är och hur älskad du är. Det handlar om vad Jesus har gjort för dig, så att du inte ska vara i hav av eld och svavel där djävulen ska vara. För Gud älskar dig, min vän, och han vill ge dig en himmelsk identitet. Han vill ge dig en ny skapelse. Han vill ge dig ett nytt hjärta och ett nytt liv. Så varför ska du förhärda ditt hjärta? Vi står inte och predikar en religion för er. Tro inte att din partner älskar dig mer än Jesus eller din familj. Aldrig i livet. Aldrig. Största bevis på Guds kärlek till dig och mig, som stänger käften på Lucifer och hans länder, det är korset. Men Gud bevisar sin kärlek för oss, står det i Bibeln. Medan vi ännu är syndare, Kristus dog för oss. Min vän, låt bara Jesus röra ditt hjärta med hans kärlek en gång. Då kommer du inse och förstå vad betyder den sanna kärleken. Jesus kärlek kan aldrig ta slut. Jesus kärlek är oändlig. Om nu sonen gör er fria, så Herren Jesus, då kommer ni verkligen att bli fria. Det finns en frihet från missbruk och från syndens slaveri och onda andar. Det finns en frihet från pornografi, frihet från tjuveri, från våldtäkt och pedofili och homosexualitet. För allt detta säger Bibeln är en synd, och från feghet. Det är därför Bibeln säger, idag är frälsningens dag, om ni hör hans röst förhärda inte era hjärta. Min vän, tänk efter. För religionen kan inte rädda dig. Du sitter och ropar till de döda. Ni ropar till de döda. Det är därför ni liknar de döda. Likgiltiga är ni. Ni ropar efter de döda. Ni tror att de kan rädda er. Vi ropar till den levande. Till honom som har krossat och besegrat döden. Och han uppstod på den tredje dagen. Gud av Abraham och Isak och Jakob. Det är vem Herren Jesus Kristus är, som har namnet över alla andra namn. För Jesus är den första och den sista. Jesus är begynnelsen och änden. Han är igår, idag och för evigt. Jesus har all makt till att kunna befria dig och förlossa dig. Och bryta ner varje kedja och böja och kulta och häx som du befinner dig i. Det spelar ingen roll hur djupt i mörker du lever och vad du har syndat. Du kan få förlåtelse och nåd och barmhärtighet och helande och upprättelse. Och Jesu blod, det heliga dyrbara blodet, det värdiga blodet som rann på korset, kan rena dig från all orättfärdighet och från alla dina synder. Du kan åkalla Herrens namn och bli frälst.
Herren har lovat i Bibeln, all ära till Jesus. Han sa, jag avvisar inte en enda som kommer till mig. Hur kan du komma till Herren Jesus? Genom att be, genom att ropa till honom. Be honom att uppenbara sig för dig. Be honom att förlåta dig. Be honom att befria dig. Om du har svårt att tro, säg Herre Jesus, hjälp mig att tro. Jag har ingen tro, men jag vill tro. Hjälp mig, gode Gud. Så kommer vår Herre att möta dig. För att han vill förbarma sig över dig. Han vill förlåta dig. Han vill rena dig. Han vill helga dig. Han vill föda dig på nytt. Det är därför han gjorde det han gjorde på korset. Så att du kan bli ett Guds barn och ny skapelse. Utan Herren Jesus Kristus, det finns ingen himmelrike. Utan Herren Jesus Kristus, det finns inte förlåtelse för våra synder. Utan Herren Jesus Kristus, det finns hav av eld och svavel som väntar på var och en, säger Bibeln, som har hatat sanningen och älskade lögnen. Och sanningen är Jesus Kristus. Amen. Alla människor säger att liksom, Bibeln har syndat mot Gud och gått miste om härligheten från Gud. Det blev en separation på grund av synden. Och denna separationen fixar det Jesus på korset när han tar en människa för. Vi allihopa har hamnat i mörkret och under slaveriet av onda andar på grund av synden. Djävulen fick makt över människan. Men Jesus ville krossa den här onda makten och krossa makten av rädslan och av döden genom att han själv tog en människoform född under lagen för att förlossa dem som levde i rädslan och som lagen dömer. För lagen av Gud är fullkomlig, den dömer oss. Vi ska inte ha någon annan vid sidan av mig, Herren din Gud, vi ska hedra din far och mor. Du ska inte begå äktenskapsbrott, alltså vi ska inte ha en begär till din nästas hustru med hans svåraste av det. Alltså, överhuvudtaget, vad han äger och så vidare, du ska hålla sabbaten, du ska inte mörda, du ska inte dra på och massa andra ting. Men vi alla har brutit emot detta. Och varför tjänar vi för att vi har brutit emot detta? Döden. Och det fick vi redan i Adam, för att i Adam alla faller. För synden kom inte till världen, då kom konsekvensen, och det är döden. Förstår ni? Och det är på grund av att djävulen är avundsjuk. Han såg Gud i hans härlighet och allting han ville göra sig lik Gud, vill lägga sig över Gud, hänger med. Och Jesus sänkte honom, så där började han med Eva. Sen därefter liksom, hon tog och gav Adam och vi allihop faller. Så vi uppstår i Kristus. Men för att jag ska kunna ta emot det och bli frälst, jag måste ha en vilja till att vända om. Vad innebär detta? Jag orkar inte, jag vill inte leva i synd. Jag vill inte leva slavar i. Men jag kan inte ta mig ur själv. Jag kan inte rädda mig själv. Så jag flyr till Herren. Och jag söker honom. Jag säger Gud, förlåt mig alla mina synder. Jag vill bli fri. Jag vill vara ditt barn. Jag vill leva för dig. Den syndiska när Jesus blev bjuden i Simons hus. Förstår ni? Och där var han fasta några fariser och sådär. Han sitter vid bordet och sådär. Så kom en syndiska som hade liksom samlag utanför äktenskap, alltså hon var prostituerad och allt annat sådär, hon levde i synd. Så att säga, hon föll inför Jesu fötter, hon började gråta. Hon hade världens ångest, alltså för hennes synder. Jesus förlät henne, och han gav henne frid. Förstår ni, det finns en annan som ropade och han var blind, han skapade ögon till honom. När jag sökte Herren för mer än 80 år sedan, han förlät mig och han befriade mig. Jesus mötte mig, jag blev fri från sexuell omoral, drinkeri, rökning, pornografi, droger och inte bara missbruk utan försäljning på droger. Jag blev helad. Jag blev befriad från djup och ångest och depressioner. Och till och med hade självmordstankar. Och Herren befriade mig från onda andar som hade makt över mitt liv. Och jag föddes på nytt. Jag lät mig döpas i Faderns och Sonens och Helige Andes namn. Då frälsaren Jesus Kristus frälste mig. Så Jesus vill frälsa människor. För han ska kunna frälsa oss, han tog själv på korset vår dom, vår skam.
för att kunna ge oss det här. Förstår ni den här ombytet han gör? Och det är därför Gud tog en människa form. För att kunna, genom den mänskliga formen, spika upp på korset skuldebrevet som ligger över oss. Så att vi kan födas in i Guds rike och bli nyskapade och bli ett Guds barn. Har ni hört om det här förut eller är det första gången? Känner du till Johannes evangeliet? Okay. Har du läst 1:12-13? Det säger man åt alla som tog emot honom, alltså Herren Jesus. Han gav dem rätten att bli Guds barn åt alla som tror på hans namn. Och vilka är de som inte följde av kött eller människors vilja? Eller av mans vilja, utan av Gud. När en människa vänder upp den här med Jesus och emot honom låter sig döpa sig för oss och så vidare. På riktigt man blir frälst. Och då måste man börja fly synden och låta den heliga ande fylla oss och helga oss. Man kan inte fortsätta att leva i synden. Bibeln talar om till och med om ni har läst i brevet till exempel hur den vanar liksom fly sexuell omoral. Fly det ena och andra. Ni ska inte följa era onda begär som ni har gjort en gång i tiden utan nu har ni blivit en ny skapelse och som förnyas till sin skapare. Man måste fly om jag håller på med drinkeri, jag måste fly från där. Om jag håller på med pornografi, jag måste fly från där. Och vad ska jag göra då? Jag ska hoppa här och säga hjälp mig för något. Jag behöver nåd här, jag klarar inte av det här på min egen hand. Och sen jag fortsätter att vara en församling eller vad det är församling man. För att vi ska tillbe och ära vårt helige Gud. Sen ta emot nattvard. Och leva i bekännelse, det där är jätteviktigt. Och sen vad händer om jag faller? Jag går upp igen och ber om förlåtelse, men jag vill inte leva på det här sättet. Då kommer heliga ande och börjar forma och förvandla mig. Och då lever jag som en Jesu lärjunge och är en kristen person. För det finns vissa som har tagit emot på riktigt, men de gick tillbaka till synden. De lämnade. Och det finns vissa som inte ens har gjort det på riktigt, utan det var någon slags känsla. Men inte på riktigt ett beslut där jag vill lämna mitt liv och mitt hjärta till dig. Tänker ni det? Vad går det? Ni har egna biblar. När ni håller era biblar hemma, det här är ett råd från mig till er. Alltså du själv och du själv. Säg Herre, hjälp mig att leva i enlighet med evangeliet. Hjälp mig att leda mig. Lär mig att fly synden. Leva i helvete. Jag ber dig. Visa mig Herre. Visa mig allt som inte behagar dig i mitt liv. Bara man ber om det här, det är jätteviktigt att vi låter Gud rannsaka oss och visa oss, förstår ni vad jag menar? Så att han kan fortsätta att jobba som han vill. Varför då? För att vi behöver nåd och hjälp. Och vi behöver till och med samtidigt tillåta honom att jobba. Så att vi kan göra hans vilja. För det är inte värt att förlora eviga livet på grund av massa saker här. Eller massa röst och sådär. Oavsett hur ni faller, ge inte upp. Men samtidigt vi ska acceptera livet i sin tid. För att Jesus har all makt till att kunna låta människa vandra i helvete. Älskar ni? Vill ni ha någonting här? Det är gratis. Kan ni behöva en liten bra sådär? Du ser liksom någonting från. För ni har ju biblar hemma, eller hur? Om det är något intressant här eller där. Kan det här vara intressant? Det är gratis, så det är inget. Det är ingen fara. Sen är det här. Här kan ni ladda liksom, mobilen. Ni har den. Vad är det? Vad är det? Kan ni få varsin här? Ja, visst. Om ni har en vän
اللي نوموا يفهم تروف ولا هارم سولي بوات ليش هي نوم ولا أصلا اوكي دي بسيني أصلا You can't leave a mark, build a name for yourself. Dream your dreams, chase your heart above all else. Make a name the world remembers. But all an empty world can sell is empty dreams. I got lost in the lie that it was up to me to make a name the world remembers. But Jesus is the only name to remember. And I don't wanna leave a legacy. I don't care if they remember me. Only Jesus. And I've only got one life to live. Every second point to Him, only Jesus. All the kingdoms built, all the trophies won, will crumble into dust when it's said and done. It's all that real matters. Did I live the truth through the ones I love? En miljon kristusandar på jorden. Jag tror inte på det du säger. Ja, jag vet. Det är det som är skillnaden. En del av det han ville predika och beskriva, det var det immateriella som finns inom människan. Och det är det han vill... Det är en förvirringsande. Ja. Det är en förvirringsande. Nej, det är inte det. Men det gör ingenting. Hör, vänt, får jag fråga dig en sak? Hur många är det som tog våra synder? Ja, är det fler än bara en som tog våra synder? Du vet... katolska kyrkan. Jag bryr mig inte om katolska, jag pratar om Bibeln nu, lämna det. Min fråga de är enligt, lyssna mig, jag bryr mig inte om det, enligt Bibeln här, jag pratar ja, om... Ja, men du måste tänka mer. Bibeln, jag pratar om Bibeln, vad säger Bibeln? Bibeln säger att det finns en frälsare, och det finns bara en väg till himlen, det är genom Jesus Kristus. Men det är Kristus, för det är materiell skapelse. Ja. Jesus är Gud och Herre, inga materiella saker. Mm. Nej just det, jag sa ju det för mig. Men vi tänker så som han är bara en fysisk person. Nej, han är Gud och Herre som tog en människoform. Och det är han som räddade mig för mer än 17 år sedan. Men när jag satt och sökte med Gud av hela mitt hjärta. Filmar du där? Hon har rätt att filma. Ja. Hon är grym. Ja. Hon har ju rätt. Det är, alltså det är allmänt. Men hon visar ingen, vad heter det, andlig integritet. Hon gör det av egen vilja. Och du vet, förstår du? Vad pratar du om det? Ja. På en allmänna plats, du kan fotografera filmen vem du vill. Ja, det kan man göra. Enast du pratar om Kristus, nästa stund gör man bara sin egen vilja. Alltså, vad har det här med saken att göra? Du kan fotografera mig om du vill på en allmänna plats och filma mig. Du har rätt till det här. Ja, men du pratar ena gången. Du har en stark egen person, va?
Och sen använder du den starka egen personen och gör ett andligt budskap. Det är väldigt stor skillnad på det, vet du. Jag förstår inte vad det här handlar om egentligen. Nej, jag vet. Det är så. Jag vill använda pengar ett steg längre. Men jag håller med dig. Alla som heter det på något sätt vill föra fram ett fint budskap ska göra det. Jag har älskling, då. Men ni är inte med, ni har inte den här boken, ni är inte med sjundedagsevangelism. Vi tror inte på sjundedagsadventism, vi tror inte att de är kristna. Det är en vilseledande tro. Ja, men de hade en bok, som jag skulle ge till en gammal man. Den sista striden. Till och med Alan G. White. Men det är falskt, allt det där är falskt. Ja. Det är en falsk lära. Det är därför det kom också ur de, vad heter det, Jehovas vittnes. Men lyssna på mig, min vän. Kolla nu. Det finns någonting som är förvirring och inbildning, men det finns någonting som är på riktigt. Så jag råder dig. Jag bara råder dig att våga öppna ditt hjärta för Jesus och fråga sig. Säg till honom om du är den du har påstått. Vi är redan kompisar, han och jag. Men han är din Gud som du kommer att stå framför. Det finns en dag kommer många gudar och vandra på jorden. Absolut inte. Det finns bara en Gud. Nej, en Gud. Vad är Elohim för något? Elohim, det är en treenig Gud. Va? Fadern och Sonen och Helige Ande. Nej, det är inte Elohim. Jo, det är det. Elohim är ju Elohim. Skapade människor. Men du måste förstå vad det betyder. Det betyder Gud som är existerande av sig själv, talande genom sitt ord och levande genom sin ande. Förstår du? Det är vad det betyder. Det är så som du har satt ihop det hela. Det är inte jag som satt ihop det, det står i Bibeln. Ja, men det är så som du tolkar och sätter ihop. Nej, men det första Korintierbrevet kapitel 2, vet du vad det står? Det står vad vi vet, att vad vi har uppenbarat, vad vi har fått uppenbarelse, det måste vi kunna ha förstånd genom den heliga ande, för Guds ande uppenbarar djupen av Gud. Problemet är att du har inte, du behöver Guds heliga ande. Du behöver Guds heliga ande. Guds heliga ande betyder att man börjar gå en speciell väg. Nej, Guds heliga ande kan falla inifrån. Över dig. Den kan falla över dig om du tar emot Jesus och bekänner honom som Herre. Nej. Förstår du? Och det kan du få till och med i dopet. I Fadern och Sonen och Helige Ande. Om man tar emot hans budskap, då uppenbaras det inom dig. Men det är någonting som inte du har som kommer till ditt liv. Ja, jag förstår allting, men jag talar också om för dig hur det ligger till. Okej. Det är skillnaden. Du talar om för mig hur du ligger till och jag talar om för dig hur du ligger till. Du måste förstå en sak här. Jag står inte här för att tala över dig. Det är inte det som jag står här för. Utan jag älskar dig. Ja, jag vet det. Inte att du går förlorad. Du gör det. Du vet, du uttrycker det på samma sätt. Till exempel, det finns på, vad heter han de kallar som islams bästa förespråkare. Alla som är mentalt kunniga över... Men islam är en antikrist ande. Jag vet det. För fram budskapet med samma kraft och vilja som han. För den kraften och vilja. Men det är inte samma, vet du varför? Ja. För att vi har den heliga ande. Vi har inte bedragarens ande. Nej, men jag talar om personliga. Jag jämför inte religionerna. Ja, men det är... Och jag jämför inte... De ville göra det till den största religionen. De ville bortse från att Jesus var Guds son. Men det är inte Jesus. Men det är för en korsfästelse. Det är en falsk budskap. Vad sa du? Det är inte vår Jesus. Det är en påhittad, det är en falsk budskap. Men det är en antikrist ande som förnekar Jesu gudomlighet och hans korsfästelse i islam. Ja, men det har jag sagt. Jag sa att de vill inte erkänna Jesus som Kristus. Det är det. Jag har gått igenom att jag behöver inte... Inga fall, vad heter du? Jag heter en som av, vad heter Jesus, 12 stammar. Kan du alla 12 stammarna? Va? Vad heter du, Peter? Nej. Det står om mig i Bibeln. Men vad heter du? Det var den enda stammen som skulle överleva Harmageddon. Ja, stammar. Jag tror du menar lärjungen nu. Vänta, vad heter du? Oj då. Heter du Isak? Det är inte Isak. Jag får läsa på. Nej, men alltså, nu ska jag. Du får läsa på. Okay. Ja, jag lovar det. Får jag be en bön? Alltså, får jag be en bön? Får jag? Kan du få göra om du vill. Okay. Jag prisar och ärar dig, Herre Jesus Kristus. Jag bara ber om gode Gud om uppenbarelsens ande. Det enda jag ber dig om
uppenbar för honom vad du vill att han ska förstå och veta för hans själs frälsning i Jesu Kristi namn. Ja, jag är absolut. Ja, absolut, tack så mycket. Where are you from? Ukraine. Ukraine. You хочеш Библию по-украински? Yeah. Вот здесь, давай. Это по-украински. Where are you from? I'm from Iraq. What? Iraq. Where is that? From Iraq, Iraq. Ah, Iraq. Не слышу. Это что? Это for free. А, ну я понял. Новый запорядок? Новый запорядок? Что? Я не могу. Новый запорядок? Новый запорядок? Ну? Новый запорядок? Ну? Да? Ты понял еще? Не, немножко. Переклассник, переводчик. Какая церковь, допустим, мне интересно, вот, там, не знаю. Там. Так? Да. Там есть, знаешь, где бреди? Протестанты? Да. Я был на реабилитации. А-а-а. Ну, хорошо. Но это там есть язык, как по-русски, бреди. Испанский тоже? Komma till himlen, för det enda som är perfekt var Jesus, men alltså ingen förtjänar liksom, aldrig, ingen är perfekt, men man får ju hoppas på förlåtelsen. Okej, du sa någonting som är riktigt rätt, men det är inte bara du. Varken du eller jag eller någon annan förtjänar Guds nåd. Hej. Ingen av oss förtjänar Guds nåd. Ingen av oss förtjänar hans förlåtelse. Ingen av oss förtjänar vad han har gjort här för oss. Men Bibeln säger så här. Medan vi ännu är syndare, Gud bevisade sin kärlek för oss. Kristus dog för oss på korset. Genom det, Gud visar sin kärlek för oss. Kolla, blicken på oss själva ger oss hopplöshet. Om vi blickar bara på oss själva och våra synder och vår brutenhet och allt det där, då är det kört. Men när jag blickar på honom och vad han har gjort för mig och jag tar emot honom och jag låter honom helga mig, befria mig, tvätta mig och rena mig. För Bibeln säger att man kan bli helgad genom Jesu dyrbara blod och genom Guds ande. Förstår du? Och där börjar liksom vägen och resan med vår Gud. Och du sa att du tror. Eller du troende. Och du sa att du ber för det. Men har du sagt till Jesus, kom och regera över mitt hjärta och mitt liv? Har du släppt in honom genom ett beslut? Ja, det skulle jag säga. Är du döpt? Ja. I Fadern så får du sig. Jag är inte säker. Du vet inte om du är döpt? Ja, jag vet att jag är döpt, men inte så det. Jag menar så här, skillnaden på. Det finns ingen, det är ingen dop om det inte är i Fadern som ska ge alldeles av det eller det här. Resten av dopet det räknas inte och det är inte. Och för att Jesus så god dopte med Fadern som ska ge alldeles av och lärde dem att hålla på alla till att se hur mer alla det är. Bibeln manar oss att låta oss uppfyllas av Guds ande. Att låta oss förnyas till ande och sin.
Har du egen bibel hemma? Ja. Läser du bibeln? Inte tillfälligt, men jag planerar på att göra det. Det första steget du ska göra, det är att prata med Herren. Säg, jag vill följa dig. Världen drar mig. Begäret drar mig. Köttets begär, ögons begär. Allting som lockar, jag har lätt att gå efter det här. Jag ber dig, förbarma dig över mig. Dra mig till bönen, dra mig till din kärlek, dra mig till din relation. Låt ditt ord få uppenbara meningen och djupligheten av det som den bär. Förstår du? För att Guds ord är ande och liv. Jag som står framför er för mer än 17 år sedan, jag levde i sexuell och moral och drinkeri och svävande liv och inte bara det, droger och allt annat. Jag gick efter utseende och pengar och allt det där, du förstår liksom. Och liksom, mitt liv var, alltså det var ett helvete, det var mitt liv. Och jag orkade inte liksom. Och jag också upplevde det här, jag förtjänade inte och sådär. Men samtidigt jag hade en självömkan, man fick synd om sig själv. Och så jag ville ta mitt liv alltså. Men ändå har jag varit på väg hem, tillbaka. Jag blickade mot himmelen, jag bodde i gruppen. Jag sa, Gud, om du hör mig, säg varför du skapat mig. Alltså, vad är meningen med mig? För egentligen jag vill dö, så kan inte du bara döda mig. Men jag sa, om det finns helvete, uppenbara för mig. Jag tänkte, det är katastrof. Alltså, det är, om jag ska hamna i helvete, och den är för evigt, hur ska ångesten hjälpa mig där? Du är det kört. Och sen efter några dagar, jag upplever att Gud pratade med mig. Så jag väljer att öppna mitt hjärta och ropa dig. Det är Gud att han ska rädda mig och förlåta mig och bara vänta mig för mig. Jesus möter mig. Jag blir totalt förvandlad. Han förändrade hela mitt liv. Jag blev en ny skapelse. Jag lät mig döpa sig i Faderns och Sonens namn. Det är därför jag står här och Nestle som står i filmen. Och många vissa andra som kommer. Vi har fått mötande med Herren. Och vi håller oss till honom. Det är inte på grund av våra krafter eller vår styrka. Vi kan vandra med Herren. Det är på grund av kraften och styrkan av Guds heliga ande. Men vi väljer att låta oss förvandlas och helgas och att Jesus ska prioriteras som nummer ett i våra liv. Till och med han kommer ge dig styrka när det gäller vilja. Och han kommer göra att du väljer, men du måste liksom ha det här beslutet. Liksom. Jag vill följa dig, förstår du? Att du inte ger upp. Att du inte låter Satan mörka ditt sinne och låta dig ge upp helt och hållet bara för att liksom, ah, du funkar inte, ser du att du faller i den här. Och det spelar ingen roll om du faller. Det är det viktigaste, att du inte accepterar att leva i orenhet och att du bekänner dig. Och låta Jesu kärlek bara råda över ditt liv och ditt hjärta. För vad är det som får oss att fortsätta? Det är Jesu kärlek. Alltså hans kärlek är så mäktig, den har fått mig att hata sin. Jag älskade sin. Du kunde ta bort från mig vad som helst, men inte kvinnor. Ta bort maten och allting, jag bara säger som det är alltså. Förstår du? Men när Jesus kom in i mitt hjärta, till och med detta han befriade mig ifrån. Jag kunde inte liksom gå om inte liksom jag ser liksom riktigt liksom, alltså att det blåser muskler. För jag var, alltså jag var muskelpaket. Jag var någonstans, jag hade någonstans en bodybuilding-skropp. Jag hade inte sådana en ruta. Jag hade flera rutor idag. Men nu jag bryr mig inte, för hans kärlek är så mäktig. Den, alltså den berikar en. Hänger ni med? Och han älskar dig. Det är inte, Gud vill inte att ni ska bara leva bara för att liksom, ni lever och så det är tomt. Och hela tiden ni försöker bara känna någonting nytt, uppleva någonting nytt och sen går man runt så här. Ja, absolut. Och han kan befria från onda andra. För onda andra finns på riktigt och de är ingen lek. Alltså. Men de är rädda för Herren också. För Herren har all makt. Har alla biblar? Har ni också egna biblar hemma? Så du? Har ni också egna biblar hemma? Och det också? Ja. Ni har det? Men är ni troende eller är ni? Svårt att säga faktiskt. Bibeln lite så här. Varför då? Jag ville tro men jag vet inte vad jag tror. Vet du att tron till och med är en gåva? Om du säger till Jesus, jag kan inte tro. Bara så som du pratar med mig. Du behöver inte liksom fokusera dig bara och titta här och där. Utan bara ur ditt inre. Att du har på riktigt. Herre Jesus, jag vill tro, men jag har svårt att tro, hjälp mig. Till och med Bibeln säger att tro kommer genom att höra Guds ord. För du har ju hört massa tankar och massa ord som har gjort att du inte tror. Men Guds ord kan hjälpa dig att tro med hjälp av Guds heliga. Är det på grund av det som sker i världen och så? Jag vet faktiskt inte. Men vad tror du på? För tron är en förtrösta och tillit. Till exempel, vad förtröstar du på och litar på som mest?
Kan det här vara intressant? Jag bara tycker. Du tror inte på så här Big Bang och sånt. Nej då. Det är också så här lite svårt ibland. Men det är som att du ska bomba hela din lägenhet och resultatet är att det blir välplanerat ofta. Hela så här uppväxten i skolan, så alla år har lärt oss en sak. Sen nu så här, jag blev nyss tro på det. Det är gratis. Det kostar ingenting. Vad heter din grabb då? Jag heter Leo. Marcus. Du? Jag heter Åsa. Vi får en ren bön för er. Ja. Gode Gud, jag bara priser och är det, för jag tror inte att jag träffar dem av en slump här. Jag har ingen aning vad de är på väg här, men du alltid möter oss på vägen på en eller andra sätt. Du försöker bara på en eller andra sätt tala till oss och du vill övertala oss och du vill hjälpa oss att tro, men du tvingar inte oss. Nu ber jag för dessa grabbarna att de ska våga att öppna sitt hjärta för dig. Våga att ta emot din kärlek, att ta emot din nåd. För du älskar dem här. Det spelar ingen roll var de kommer från, vilken hudfärg, vad de har lyckats eller misslyckats med. Eller vad människorna har talat om dem, eller vilken tanke de har fått, eller hur de ser på sig själva. Största bevis på din kärlek till dem, det är korset. De är så älskade och värdefulla för dig. Det är därför vi ber dig, Herre, att du ska röra deras hjärta med din heliga ande, att du ska vara... Och bara be Fader att du frälser dem i namnet Jesus Kristus. Och dessa killar ska förstå att det finns en mening och mål med deras liv. Och att du älskar dem och att du inte vill att de ska gå förlorade. Utan du vill låta dem bli och vara ljus och salt i den här världen. Jesus. Har ni... Här har liksom, du har den här, om du inte har sagt det för honom. Får man lämna sådana till det? Jag tror att det är två här. Tack. Det här det är väldigt intressant. Ja, det är egna bilder hemma. Eller familj. Med familj bara. Det är det. Men om vi är intresserade, vi är om bra på sig. Tack så mycket. Jag har en hemma också. Ja. Men hörni, tack så jättemycket verkligen för att samtala med er. Tack själv. Och ursäkta för kylan, för att vi fick frysa när vi stod. Inga problem. Och om ni undrar någonting, ni är välkomna. Och liksom, ja, vi brukar vara här under veckan och sådär lite annorlunda. Jag vet inte om jag kommer läsa den här, men jag fattar. Det blir ingen fara. Absolut. Vi välsignar er, hörni. Perfekt. Så mina älskade, lägg tummen på det här videoklippen och var med i kanalen om ni inte är med. Och sprid den här videon. Fortsätt att be för oss. Be för hela världen. Be för Sverige. Be för regeringar. Be för att Herren ska ge dem vishet i det beslutet som de tar, för det ska vara gott för människan, mina älskade. Be för alla människor, mina älskade. Be för våra trossyskon, för att de förföljs och de lider. För Herrens skull, alltså för hans namns skull. Prisa Herren och lov och ära honom. Bli starka i Herren och hans väldiga kraft. Mina älskade, och var beredda, var inte rädda. Och jag vill bara liksom bara uppmuntra var och en av er, alltså att ni ska akta er så att ni inte blandar känslor med Kristi lära. Var försiktiga, mina älskade. Massa tankar och känslor är en sak, men Kristi lära är en annan sak. Den sunda, absolut sunda lära, det är en annan sak. Hänger ni med? Man kan inte blanda ihop de här. Ibland bara för att jag känner någonting eller jag upplever någonting, så innebär inte att det är Gud som sa det ena och andra. Och det innebär inte att det är lära. Och det innebär inte att det är verkligen det här ordet som det står i skriften. Man måste vara försiktig. Det är därför jag uppmuntrar er till att läsa om kyrkofäderna. Läsa om dem som var med lärjungarna. Förstår ni? Läs. Var inte rädd för att läsa. Du kommer säga till mig, ja men jag har Bibel och jag har den heliga ande. Ja, men en annan kan också komma och säga, jag har Bibel och jag har den heliga ande. Jag har Bibel och den heliga ande. Och en säger höger, andra säger vänster, andra säger åt sidan, andra säger... Alltså heliga anden lär inte liksom någonting som är
så förvirrande, hänger ni med? Var försiktiga mina älskare. Läs och låt heliga anden fylla dig och förtrösta på Bibeln också, alltså som är Guds ord, det är inga problem. Men också kolla vad de trodde och jämför lite och sådär. Hänger ni med? För det är jätteviktigt, för det har trätt fram många falska profeter, många falska lärare. Och speciellt i den, ju mer vi närmar oss Herrens ankomst, desto mer det kommer komma falska profeter. Ännu mer falska lärare. Var försiktiga, mina älskade. Var försiktiga. Till exempel, du har det här liksom, one saved, always saved. Där har du en av dem till exempel. Hur ska du göra med det här då? Och sen kastar man det på Herren. Herren har all makt. Det är han som har all makt att kunna frälsa. Ja, det stämmer. Han har all makt att kunna frälsa. Men om jag inte låter honom frälsa mig, ska han frälsa mig med vad? Med tvång? Även när jag tar emot Jesus och jag blir frälst, betyder det att efteråt jag har inte fri vilja att kunna lämna och gå ifrån och gå förlorad? Det är klart jag har det. Och sen kommer någon och säger till dig, men det är en gåva han har gett dig. Han tar inte tillbaka den. Ja, det stämmer. Han tar inte tillbaka den. Men jag kan förkasta denna gåva. För att jag har fri vilja. Vad för något? Fri vilja. Sen finns det andra och massa annat som är så mycket konstiga läror. Så var försiktiga, mina älskade. Tillbringa tid med Herren. Med Herrens ord. Och gemenskap med vår treenige Gud. Och tillbringa tid där att man öppnar sig för Herren. Be att Herren ska bevara dig och beskydda dig från falska läror, från falska tankar, falska känslor, falska upplevelser som inte har någonting med Herren att göra. Du ska inte söka massa upplevelser, var försiktig för det här, utan sök Herren. Sök hans godhet, sök Herrens vilja. Sök det som är ovan, inte det som är på jorden. För det är tillfälligt och vi kommer att lämna allt det här. Det är därför Bibeln säger, älska inte världen och inte heller det som är i världen. Varför då? För allt som är i världen, köttets begär och ögons begär och lusta över livets goda, det kommer inte från Fadern, står det här, förstår ni? Våra ögon och våra känslor och våra öron, smak och allt det där, det kan lura oss. Men Jesus kommer aldrig lura dig eller mig, halleluja. Så håll dig till din mästare och till din heder. Och fortsätt att leva som en lärjunga och be om mildhet och ödmjukhet. Och jag också ber om detta. Det är jätteviktigt, min älskade. För att Maranatha, Herren är nära, min älskade. Halleluja, låt allt ske i kärlek. Och frukta inte, för kunna om Herren med frimodighet. Och låt ingen tysta dig. Låt andra se evangeliet i ditt liv. Hur du lever i dina goda handlingar som en andlig frukt. I din tal och allting. Det är inte så som att vi är utan misstag eller brist. Men vi måste låta Herren helga oss. Förnya oss till ande och sinne mer och mer. Och förbereda oss för vad? För att vi kan gå härifrån eller han kommer och rycka oss. Det där är det viktigaste, mina älskade. Det kommer att vara frälsningsbön på slutet. Be och bli frälst om inte du är det. Kom in i Guds rike innan det blir sent. Nåd och frid med er allihopa i Jesu Kristi namn. Amen, amen. Amen.